Då tar vi in start nummer 8. Det är Ulf Jönsson från Östersunds Brukshundsklubb med sin labrador Easy. Och nu har vi ju då ett hemmaekipage. Så att... Och det är alltså 27 ekipage som ska tävla finalen imorgon i extra large. Så att ha med sig ett resultat från gårdagen så har man absolut möjlighet att kvala in till den. Och där var de i mål på noll fel. Och 39-78.